Can you hear me? Do, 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 do. Da, da, da. Hello queens and kings of los interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund streamar. Och jag vet inte riktigt var det där nejet kom ifrån om du hörde det i bakgrunden, men har vår kaffebryggare gått sönder? Nej. Nej. Men den här funktionen. Har du brutit flärpen? Jag har inte brutit. Nej men gud, nej. Kan du inte sätta en tejpbit på mitten då? Eller något. Vi får köpa en ny. Men du köper man. Nej, vänta nu kanske. Nej. Nej. Oh my god, vilken dramatisk början på en let's play. Kaffebryggar knas. Jag frågar som jag brukar göra. Hur mår du? Oavsett om du titta live, och nu är det en som tittar live, och det kommer väl ticka på snart, kanske, jag vet inte. Men oavsett om du tittar live eller i efterhand på YouTube, hur mår du? Hoppas allting är bra. Idag ska vi kolla på Witness, eller The Witness. Ett spel som jag har gått och suktat efter ganska länge, och som är väldigt annorlunda mot vad jag brukar spela på kanalen. Och Kolsva kommer direkt och säger 15.00 var stream, inte 15.02. Jag vill ha pengarna tillbaka. Du ska få det, Kolsva. I promise. Hejsan Johan Widén, välkommen till streamen. Jag spelar på PlayStation 4. Och det finns det PC också. Och det är ett spel utav samma kille som gjorde Braid. Som jag spelade på Xbox 360. Ett spel som var fantastiskt estetiskt, precis som det här, men som också efter ungefär 4 minuter fick mig att tro att jag var dum i huvudet, för att pusslen var så intelligenta och jag kanske hade lite för lite tålamod och inte heller, nej Milla, inte gå och vi är hundvakt till busmilla, mina svärföräldrars hund, och nu åkte hon med rumpan på mattan. Icke, det är tisdag bara. Ja, sånt gör man inte då. Söta hund. Tack så mycket för att du är här, Kolsva, förresten, och Johan också för den delen. Jag frågar som jag brukar, Kolsva, är det okej att jag överlämnar en del av dessa uppgifter som jag brukar överlämna på dig, annars får du säga till. Du gör så mycket du orkar, såklart. Nej, så att jag kände mig lite halvkorkad när jag spelade Braid, och jag gör det ibland när jag spelar det här också, men du ska få se var vi landar någonstans. Fredrik, välkommen till streamen. Hej! Så här är det nämligen, va? Det här är ett pusselspel. Jag har vaknat upp på den här ön. Och jag vet inte vad som har hänt. Och jag tar mig framåt genom att lösa pussel. That's about it. Det är vad jag vet om The Witness. Och pusslen går allt ifrån. Det är en öppen värld, så att vissa pussel har sprungit på som jag inte ens förstår hälften av konceptet kring hur jag ska lösa dem, men jag tror att svaren kommer efterhand, och det är väldigt lite handhållande när det gäller var jag ska gå någonstans, så att det är bara att vandra omkring och se vad jag kan. Såg jag en pop-in? Ser du? Pop-in, PS4 pop-in. Ser du skärmen där inne i huset? Pop, pop. Nu vet jag inte om det syns när du i streamen, det tvivlar jag på, eftersom YouTube streamar väl väldigt sällan högre än 30 bilder i sekunden, men spelet flyter helt felfritt på PlayStation 4 i 60 bilder i sekunden, vilket gör det här till som är det som en panda inoljad i jordnötssmör som glider fram i en rutschkana på väg mot världens största vattenfall. Det är helt fantastiskt. Så där. Tack så mycket, Kolsva. Jag vet inte om du har ingen moderatorskiftnyckel här, men jag tror att du har det normalt. Flaxen har varit inne några gånger när jag har streamat via PS4 och han har kunnat moderera på något sätt i alla fall. Och lillfjanten Harry är här också. Välkommen till streamen. Så att jag tänkte ge mig på det här i en timme och bara uppleva. Och det som jag tycker är skönt med det här är att det är just annorlunda mot simulatorer, shooters och allting annat. Alltså det är väldigt lite ljud. Ljudbilden är fantastisk. Jag hoppas det hörs i lurarna att min röst inte överröstar allting. Men
Hej Andreas, välkommen. Jag hör mina egna fotsteg. Jag hör suset bland träden. Och det här är perfekt. På ett sätt är det perfekta spelet att spela innan jag ska gå och lägga mig för dagen. På ett annat sätt är det värdelöst. För om jag är trött så kan jag inte lösa pusslen. Jag ska visa kanske ett mer typiskt pussel när jag går in där. Se om jag kan springa lite grann. Komma hitåt. Ja, men här är ett pussel. Titta. Och så här har pusslet introducerat mig. Normalt kan det vara bara att få... Det börjar med att dra från punkt A till punkt... Det jag har gjort är att dra det här ljusblå strecket. Och dra från punkt 1 till 2. Sen så introducerar man hela tiden nya element. Och i det här fallet handlar det om att i den här lilla labyrinten, den här lilla, så ska man separera den svarta och den vita punkten. Det är grundprincipen. Och så fortsätter det och så blir det svårare. Så det här har jag tydligen inte löst. Så här går det, sista pusslet här går alltså ut på att separera alla svarta punkter från de vita. Och då går jag så här, se om jag kan klara det. Det borde ju inte vara svårare än så här. Nej, okej. För målet är där. Så då måste jag alltså på något sätt separera de två. Men sen måste jag dit upp också. Då är det kanske lättare att separera dem på vägen ner förresten. Så där kanske. Nu är de separerade. Så där! Yes, det blev rätt! Ingen aning om vad som hände. Men någonting öppnade säkert någonstans som inte jag ser nu. Härligt. Hejsan Johan Hyllengren, välkommen till streamen. Och alla också, det kom så många samtidigt så jag hade inte en susning att hinna med. Här har vi ett annat exempel på. Här var det bara från punkt A till punkt B och det har jag löst. Så då kan jag visa var jag är nu någonstans, för jag fastnade lite längre ner och det tänkte jag att du skulle få hjälpa mig med sen, se om vi kan lösa det tillsammans. Men då kom jag hit och helt plötsligt så slängdes en helt ny typ av pussel på mig. God eftermiddag Jonathan. Den här typen av pussel, jag förstod först inte, jaha, men vad ska jag titta på, vad är det jag ska göra? Och sen så såg jag trädet här, ser du? Och ser du att äpplet sitter där uppe? Så då var jag tvungen, okej, då förstod jag att äpplet sitter där uppe, då ska jag dra strecket upp till rätt gren. Inga problem. Och så blev den här sladden rosa. Så gick jag hit. Och då var helt plötsligt trädet inte ställt framför mig, utan jag fick gå till sidan så här. Räkna grenar. Och gå tillbaka. Och så gick jag hit. Mr. Sverige, spelet kostar 329 kronor i PlayStation Store, nedladdning. Sådär. Här var nästa och då fick jag... Du ser, det är lite skevat så att jag fick räkna lite på vilken gren det var där. Och det här har jag löst en gång, men misslyckades med nästa pussel så sladden är släckt. Så om vi tittar på det här trädet igen, och nu behöver jag inte lösa gåtan, utan jag behöver bara dra linjen likadant en gång till för att tända den här sladden så jag kommer vidare. Oj, hjälp! Nej, men nu kommer jag inte ihåg vilken var. Det var den, va? Det var det inte. God damn it! Då måste jag gå tillbaka. Där, dit upp ska jag koncentrera mig. Så, nu tändes den. Men då ska vi se, då är inte den här löst längre. Är det någon som vet vad jag ska välja? Det måste ju vara dit upp, eller hur? Dit upp, gissar jag. Yes! Ser du? Det var den grenen upp där. Så nu kommer vi till nästa pussel som jag inte har löst. Ja, men jag håller med dig, José. Som jag har kommit överens med José om att kalla José och inte Karen. Så jag håller med dig, Karen / José. Så nu är jag här. Och det här är jag lite konfunderad på. För jag undrar vilket håll jag ska titta åt.
Hej Ravi, välkommen till streamen. Nu ska vi se, vänta. För jag ser att det är en avbruten gren här. Och därför, det tror jag symboliseras av den där avbrutna. Ser du uppe i vänstra hörnet? Det betyder i princip att trädet är åt andra hållet som jag ska titta på det, eller hur? Så åt det här hållet. Och då blir det alltså, ska vi se, om det är så där, så kan det stämma. Ja, det kan det definitivt, okej. Okay. Och då pratar vi om inte högra, inte längst till höger, utan 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 grenar in i så fall. Så från höger, om jag har förstått det rätt. Hej Mattias, välkommen till streamen. En, två, tre, fyra, fem, sex. Nej, vänta. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju grenar måste du vara in. Så det borde vara på den här sidan. Så en, två, tre, fyra, fem, sex, sju gissar jag. Jag testar. Yes! Hassan var nice. Spelet känns väldigt likt mitt andra stora intresse, släktforskning, detektivarbete. Jag kan tänka mig det. Då har vi till och med släktträdet här i så fall, Fredrik. Vad häftigt med släktforskning. Det är intressant. Det är en av de finaste kommentarerna jag har fått när min svärfar på släktforska. Och så tittar man på alla, på hela trädet rakt igenom. Så här, född i... Det var massa namn och deras födelseorter. Så var det så här, bla bla bla, Per, född i Gävle och... du vet... Fårstina Ollas, född i Dalarna någonstans. Jag vet inte, jag hittar på. Det var definitivt inte Fetmats, han som föll ner i gruvan och blev en mumie. Men, och så var det massor med orter och sådär. Sen kom man då till sista delen av trädet, som det ser ut nu än så länge i alla fall. Där stod då min frus namn och hennes födelsort. Och så stod det mitt namn, så född Pune, Indien. Och då sa jag det till min svärfar, att ja, man ser vem som är liksom svarta fåret i familjen och det står ut i det här släktträdet. Alla är Gävle och Dalarna och Gävle och Dalarna och Värmland och sådär. Och då svarar han lite så här mumlande för sig själv. Ja, det är en jävla tur att du kommer hit och blandar upp. Alltså, det är en massa inavlade dalmasar han har. Det tyckte jag var så fint. Okej, men då ska vi se. Om det är någon som undrar när ni kommer in i streamen och undrar, hur länge har du streamat? Kolla bara på klockan uppe i vänstra hörnet så får alla svar. Men då ska vi se var den här tar vägen då. Oj. Oj. Och här har vi en massa avbrutna grenar också. Så jag gissar spontant att vi får gissa oss fram till vilken gren som är det rätta. Jag gissar att äpplet har suttit på någon av de här avbrutna grenarna. Så det väl egentligen handlar om trial and error, vilket kan vara lite tråkigt faktiskt. Men det är inte så långt till nästa pussel i alla fall. Då ska vi se. Då måste det bli alltså... Nej, de är alla avbrutna på skylten också. Eller? Det är de. Okej, så den sitter... Jag har ingen aning om vad jag ska välja. För det finns inget äpple. Så vilket är rätt? Ja, jag tror på dig, Kolsva.
Det är nog mycket möjligt. Och sen så bara, oh my goodness, gravitational pull, I've got to tell him. Steven, Alan, that's not Alan, it's Steve. Åh, oh, härligt Nol, Nolbos. Det är en bra mikrofon, den funkar ju på PlayStation 4 också som du hör. Till och med om jag går och pratar nära så här. Men hörni, är det någon som har en gissning på vad jag ska... För jag ser inget äpple. Det känns som att jag ska prova alla... För jag kan ju inte prova grenarna som inte finns, eller hur? Nej, där. Sen är det mitten. Men det är någonting som inte stämmer med det här trädet också. Är det vänt åt fel håll? Nej, det är det inte. Men den här grenen... Ser du att det är någonting som inte stämmer? Här är det avbrutna grenar. Ser du där? Det är en, två och sen är det avbruten och tre. Om vi tittar här ute. En, två, avbruten och tre på skylten också. Sen har du här. En, avbruten, två, tre. Men på mittengrenen här är det fyra grenar. Så att jag gissar. Och samma sak här borta. Här är alla avbrutna med på skylten. Så jag gissar att äpplet, slutpunkten måste vara på den där avbrutna. Och det är det jag gillar med det här spelet. Trots att jag faktiskt, nu kan jag säga jättefel, men trots att jag sitter och pratar med dig samtidigt så blir jag liksom tvungen att stanna upp. Jag kan inte springa snabbt utan jag måste stanna upp och titta på vad det är jag har framför mig. Det gillar. Så jag gissar att det här är rätt svar. Åh, vad bra att det... Kan man inte få kika så där då? Skit. Det fick man inte. Jag gissar att det är så här. Hej, blir det fel? Jag måste titta igen. Ja, det blir fel. Jag måste göra så här. Ja, men jag blir så osäker på att jag tänker rätt. Där. Nu vet jag att det är rätt. Det kan bli jättefel, men jag hoppas. Oh, hoppas jag. Oh la la. Titta. Samuel Joensu, mikrofonen jag använder finns faktiskt i ett avsnitt jag gjort på min YouTube-kanal här. Kring min utrustning, vilken utrustning jag använder. Men den heter Audio Technica AT2020. Och jag har två stycken. Den ena är AT2020 och den andra är AT2020 USB+. Skillnaden är att USB+, och de är USB-mikrofoner bägge två, så det är bara att plugga in i datorn och köra. Skillnaden är att USB Plus har också ett hörlursuttag i sig så jag kan höra. Tack så mycket Nolbos. Så jag kan höra mig själv när jag pratar, vilket är någonting som är skönt och som jag är van vid som gammal radioidiot och alltså radioidiot. Radioidiot och röstskådespelare är van att höra min röst. Jag vill höra hur det låter ut. Du hör ju nu, nu är det inte så mycket att höra för jag har varit förkyld så att jag låter som jag gör. Men du förstår grejen. Men det är bra också att ha två stycken när jag podcastar. Den ska jag använda i övermorgon på Bert och Varg. Då ska vi se. Rosa sladd. Oj, vad är det här? Det här skulle min fru gilla, fast det är inte riktigt muskler. Det här är mer nervsystem, kanske. Men jag såg inte vad. Här ligger äpplet förresten. Newtons äpple, uppskivat. Titta, om man stannar och tittar. Och det är det. Det kanske är en ledtråd där. Det är någon blomma. Där går den. Och sen försvinner den in. Vad tar den vägen sen, undrar jag. Det är inte dit ut. Det måste ju vara in här någonstans. In i väderkvarnen. Oj, här var också massa. Kapillärer. Det är ett ord. Det är väl inte det blodkärl av något slag? Men var kan den där sladden ta vägen någonstans? Kan man gå in i här kanske? Här kan jag inte gå. Någonting har den ju satt igång, men jag undrar var kabeln tar vägen. Såg man någonting här inne?
Tack Fredrik. Jag tar det som en komplimang. Jag ska försöka komma runt till väderkvarnen och se om sladden faktiskt gick in där. Springer in. Oj, pop in, sa du, träden. Oj, vad den hängde kvar på vägen tillbaka. Det var ju lite coolt. Snyggt jobbat. Jag hoppas ju och tror att kanske gick sladden in i väderkvarnen. Den måste ju nästan ha gjort det. Hej Flaxen, välkommen. Tack Kolsva för uppdateringen. Oj. Okej, grejen med de här, nu ska vi se vad målet är. Ja, det är här nere. Grejen med de här labyrinterna brukar vara, tror jag, att jag måste passera de svarta punkterna. Jag testar. Men jag är inte säker, det kan vara så att det har tillkommit något element, att det här är ett senare pussel och jag borde. Det känns för enkelt det där. Nej, det var det. Okej. Vad är slutet på den här då? Oj, det är två slut. Betyder det här att jag kan välja? Ibland, vissa pussel har varit att den här börjar åka. Det ser ut som att jag styr någonting, eller hur? Vi testar till höger först. Hände inget? Det var ingenting som rörde sig i alla fall. Se om det hände något om jag gör åt andra hållet. Nej, ingenting hände där heller. Se om jag kan gå vidare och se om jag får något svar. Oj. Vad var det? Jag vet inte, det känns inte rätt det där. Det känns som att den ska gå åt andra hållet, men det kanske... Ja. Härligt Johan. Vilken dag. Okej. Det där på vänster sida. Det här på vänster sida sätter på kvarnen. Var det det som hände? Där, det är någonting som snurrar, ja. Var det nu? Jag har inte... Jaha! Tack, Kolsva. Och tack, José, det såg inte jag. Ja, men då är den igång. Mysigt. Ja, men då vågar jag ju gå ner och se. Då vet jag att någonting... Titta, nu ser jag skuggan. Det är så subtilt, det är lite svårt... Det är det som, alltså, det som är så fantastiskt med det här, att det kräver att jag faktiskt har min uppmärksamhet på saker och ting och tittar och lyssnar. Vilket jag kanske inte kan göra till fullo nu. Jag ska försöka höja ljudnivån lite grann i mina lurar. Det stör inte dig, men det gör att jag hör spelet i alla fall. Ja, men då går vi ner. Lyssna på ljudet. Det här känns svårt. Separera de vita från de svarta. Det kanske inte är så svårt, va? Separera? Nej. Det måste ju vara... Kan det vara så enkelt som sådär? Det var det inte.
fick jag kaffe av min fru. Koffeinfritt. Det är en tradition, ja. När jag kör tre stream. Nej, det var ingen höjdare det där. Ja, men vänta. Det kan inte vara så där enkelt. Det måste finnas något annat trick på det här. Det är någonting som är galet. Det är inte så enkelt. Nej, just det. Den här blir ju inte separerad då. Ja. Men det där var inte heller okej, eller hur? Det här var inte okej. Jag vet inte vad det är som jag gör fel. Runt de vita, sen gå ner under den högra svarta punkten och sen till mål. Ja! José, jag bugar inför dig. Just det. Ser du, det José nu gjorde var att förklara vad jag skulle göra och hjälpa mig. Nej, jag behövde helt enkelt separera dem helt och hållet. Det är så mycket koncept ibland så det är svårt att hålla. Det här är ju verkligen inte ett spel tyvärr som man kan lägga ifrån sig allt för länge och sen komma tillbaka till och tro att man kan det. För det funkar inte så. Du måste hålla i alla de här koncepten i huvudet. Tack för hjälpen, José. Kanske lite fusk, men jag vet inte. Nej, min fru Josefin tror att jag pratar med henne, för jag brukar kalla henne för José ibland, José. Så hon blir så här, va? Jag brukar säga José, min älskling José. Okej, jag tänker inte ens starta på det här, för jag förstår inte. Ja, José ska fastän ha en applåd. En applåd i chatten för José. Den riktiga José, alltså. Min fru började undra vad hon hade gjort. Oh my god, huvudvärk. Hejsan Hugo, välkommen till streamen. Men då ska vi se. Det här känns ju väldigt konstigt. Det är liksom... Den säger inte direkt vad som är rätt. Fredrik, tycker du också ska få en applåd? Åh. Yay! Hej, hej, gamla. Nej? Det var en fågel ute. Den får vara där, Milla. Jaha. Det var för applåden. Du kan också få en applåd, Milla. Så. José, du skämmer bort mig. Det är ju helt klart en... Vad är det här nu då? Titta! Biorum! Okej. Fläck... Vad är det där för symboler längst ner? Hugo Nordgren, varför blev din kanal borttagen på YouTube? Lite intressant det där du med WTFU. Where's the fair use är ju en jättestor grej på YouTube nu som jag har ju fått massa bans på mina röstprov. Till viss del kan jag förstå dem på utan anledning. Folk anmälde utan anledning, okej? Okay. Vad gjorde du för typ av vlogg då, Hugo? Air condition, ja. De här symbolerna betyder att jag... Hur är det? Måste jag separera de svarta och... Ja, den här är svår. För jag behöver göra... Egentligen... Nej, vänta.
Vänta. Så här blir fel. Så. Ish. För att separera de svarta, tror jag. Men sen behöver jag också så här. Tack José, det här pusslet med gula formerna kan jag. Tjena Adam, välkommen till streamen. Kanske ska jag ge mig på det här. De här vet jag inte, aircondition-delarna, vad de innebär. Nej, det här blir inget bra heller då. Nej, det blir inget bra heller. Det blir inte heller bra. God damn it. Det här blir inget bra alls. Om inte... Jag måste ju separera de här också. Nu får jag huvudvärk. Så det här kommer inte gå. Alls. Nej. Ho! Holy moly. Det där var ju inget bra. Ska du vara med i guldtuben? Vad är guldtuben? Nej, jag vågar inte göra mer. Det kommer bara bli fel. Och det här också. Hjälp. Det är det bästa med det här spelet. Jag tänker inte låta dig hjälpa mig, José. Även om jag skulle vilja. Det finns en del av mig som verkligen vill det. Men så känner jag att jag vill ta det lugnt och ta mig an den här utmaningen vid tillfälle. Så istället så gör jag det som jag tycker att man ska göra i det här spelet när man känner att man kört fast. Och det är att hoppa härifrån och ta ett annat... Här är en gång faktiskt. Och ta ett annat pussel så länge för att rensa skallen och komma tillbaks till det vid annat tillfälle. Så tack ändå, José. Inte du, älskling. Ah, du tänker så. Jo, de har blivit mer noggranna, men samtidigt så är de väldigt dåliga när de slår ner på kanaler som inte egentligen har gjort något fel, utan som lyder under fair use-reglerna. Som sagt, jag kan förstå till viss del att de slår ner på mina röstprov. Det är Warner Brothers i mitt fall som har slagit ner på mitt klipp med Benny från Lego-filmen. Nu har jag skickat till dem och förklarat varför jag har klippet där. Nej, det är inte alls Warner Brothers. Det är Fremantle som har slagit ner på mina klipp med Sixo från Träd för Tom. Det här var vackert. Och jag har nu skrivit till dem och förklarat att jag är svenska rösten till Sixo, så det är därför jag har lagt upp det. Jag hoppas jag kan få ha kvar det. Kan jag peta på den? Peta! Nej, det kan jag inte. Tycker din syster att jag har ett roligt skratt? Vad roligt? Kanske, jag vet inte. Jag har ett ganska speciellt skratt. Här har jag varit förr. Det gick inte... Nej, har jag varit här förr? Jo, se om jag kanske kan lösa den här då. Kanske. Det är en YouTube-gala. Så blir man nominerad och vinner pris. Vad konstigt det blir när det blir så himla uppdelat. En YouTube-gala. Okej, okay, är det en svensk YouTube-gala? Eller? Hur hamnar man där? Jag tror inte att jag kommer vara med där. Jag tror att man måste göra någonting för att vara med där. Och jag blir nominerad och det har jag inte gjort. Så jag kommer nog inte hamna där, nej. Hej Malte! Hej Jopal! Tack Hugo! Då ska vi se, mina damer och herrar.
Ja, men exakt, det är det som är problemet med att man har med, stora kanaler har fått bans och de får hjälp för att de är stora kanaler och kan höra av sig. Men om man är en liten kanal som jag eller du kanske har, så blir det mycket svårare att oj, den där var inte att leka med. Ja, man kan ju börja med den. Men sen kan man... Oj, borde till... Nej. Splay anordnar guldtuben. Gultuben. Jag vet inte vad splay är för någonting. Farbror Hedlund vet inte vad splay är för någonting. Jag gör en fuling. Jag bara testar. Vi kan göra så här. Jag brukar göra så här för att testa. Ett tips till alla som hoppar, för det börjar bli ganska vanligt att folk hoppar in och frågar: vad spelar vi? Titta på titeln i videon. Det är bara ett litet tips. Det där brukar det stå. Om du inte nu gör det. Alltså, det kanske har blivit något fel. Då ber jag om ursäkt. Så där blir väl rätt med den. Jag vill bara kolla om det blinkar. Nej, det gör det inte, ja, de här, nej. God damn it. Den är rätt. Men den här jäken, alltså. Jag behöver få den formen i... Splay eller spray? Spray vet jag vad det var. Jag vet inte om spray finns kvar längre. Jag behöver bara ha... Shit, vad krångligt. Jag behöver på något sätt gå ner och komma... Okej. Många kanske är som jag när det gäller manualer. Prova först, funkar det inte, kolla manualen. Jo, jag förstår precis vad du menar, Fredrik. Och jag tror det. Men min teori är också att det blir lite för mycket. Det är lite av den här infobesityn. Alltså, när all information finns tillgänglig till dig hela tiden, så är det lätt att skita i och leta efter den. För att det säger, men jag gör så här istället. Och jag tror... Det är inte hela sanningen, men jag tror att det kan vara hämmande i många fall också, för att en av de stora sakerna med i livet är att ingenting kommer att trilla ner i knät på dig, utan du måste gå på jakt efter det. Om du vill ha någonting, gå på jakt efter det. Och det finns en risk att man blir väldigt hämmad i det om man börjar förvänta sig att få alla svar bara serverade på en silversked rakt in i örat. Så vill du ha reda på någonting, gå på jakt efter det. Sagt, det är inte svart eller vitt, men... Okej, så där har jag separerat den, men då behöver jag alltså en... God damn it, det här är inte lätt. Jag lovar att José löste det här för typ 2 år sedan. Men då gör vi... I don't know, så... Frustrerande. Det här går inte. Nej, min huvudvärk fortsätter. Run. Se om jag hittar någon del av kartan jag faktiskt inte har varit på. För jag vet att jag har sprungit omkring här förut. Jag skulle vilja testa en sak med er, kära followers, för att... Det är verkligen så att varje gång när jag spelar Euro Truck Simulator, så får jag alltid frågan: när ska du spela Train Simulator? Och när jag spelar Train Simulator, så kommer alltid frågan: när ska du spela GTA? Och när jag spelar GTA, då kommer alltid frågan: när ska du spela American Truck Simulator? Och när jag spelar American Truck Simulator, du förstår dealen. Det är liksom, så att därför undrar jag, jag tänker nog börja svara bara för att det är roligt. Inte för att jag är arg, för att det är kul.
Så fort någon frågar, kan du spela det här? Så ska jag svara, nej, aldrig mer. Kan inte chatten hjälpa mig? Så om någon frågar, kan du spela det här när jag spelar någonting? Om någon frågar efter GTA när jag spelar Witness, så jag säger, nej, aldrig mer GTA. Jag ska börja svara det. Bara för att trolla. Nej, det är inget roligt att trolla. Men förstår du, så här, jag spelar ju det som jag vill spela. Och när jag spelar det jag spelar, så spelar jag det jag spelar. Här, där jag faktiskt varit uppe på bergstoppen här. Jag tänkte se vad jag kan hitta här. Ja, men nu är jag på väg. Här är ju på väg upp på berget igen. Dit vill jag ju inte. Vi viker av här. Se vad vi hittar i den här bambu. Vad gör vi i den här djungeln? Är på tautisen friterar vi. Ska vi se. Oj. Ah, ni är underbara. Men alltså, jag säger det med kärlek. Det är inte hyperseriöst. Ooh. She's a keeper, Andreas. Här har jag inte kunnat gå. Det kanske inte går att gå där. Jag vill utforska lite. Det ska vi. Yes, flax. Eller? Jag vet inte. Nej. Det handlar inte om det. Det handlar bara om att jag försöker slå fast att jag spelar ju det som jag vill spela när jag spelar det jag vill spela. Och sen när jag spelar jag någonting annat. Och det är därför som alla mina serier går i vågor också. För jag livnär mig inte på mina YouTube-klipp. Jag gör det för att jag tycker att det är kul. Jag tycker om att spela. Och jag vet att folk tycker om när jag spelar också. Oj, det här var lite mysigt. Här var en panel som inte var upplyst. Och om inte jag tycker att det är roligt, till exempel att jag tröttnar på Rollercoaster Tycoon 2, så blir det inte kul att titta på heller för den delen. Så därför slut. Jag hör någonting. Här är en sladd i alla fall, men var går den? Sladd! Oj, man, där uppe är någonting. Kan man gå här? Ah! Jag hör... Det här låter lite utomjordisk. Tetris är ju spelets... Men var det inte här jag kommer ifrån? Men goddammit, jag har bara gått ring. Jag hör ju att det surrar till höger om mig här. Det är den här som låter. Men det kanske är en ledtråd till någonting. Oj, hej! Jag har förelämpat alla som pratar det afrikanska språket i dialekten. Det känns ju bra. God damn it. Nej. Det här känns ju inte som en bra klipp. Alltså, någon borde installera ett stängsel här. Jag vill dit ner. Aldrig! Aldrig, Malte! Aldrig! Ja! Det blir aldrig mer. Titta, här var mysigt. Är du eller jag som låter? Hugo blev så exalterad över The Witness att han började alla anime-style blöda näsblod.
Hoppas du är okej. Okay. Har du sovit dåligt? Jag brukar börja blöda näsblod när jag sovit dåligt. Men titta, jag hittade ner hit i alla fall. Thomas. Är det den Thomas jag tror att det är? Eller har jag fel? Titta, det finns ett pussel här ute. Som inte såg allt för krångligt ut i alla fall. Det kan vara krångligt. Jag hoppas inte det. Nämen. Holy crap. What does it mean? Double rainbow. Jag älskar de här svaren. De är bäst. Det är kreativt. I love it. Men den här förstår jag inte. Jag förstår att det är en karta, men vad roligt. Det kanske är något, någon form av slut det här. För jag ser ju att det går en sladd. Ja, den gick ju ner i vattnet, men det är ju en panel här. Kan jag åka någonstans? Nej, inte än. Vänta! Det är där med fasen. Vad gjorde jag? Jag kanske kan åka någonstans. Vi åker båt. Holy! Hurra! Okej. Okay. Är det här... Nu undrar jag, är det här gasspott? Det här kanske är... Ah, titta! Det här spelet är genialiskt. Nu gasar vi. Oj, vad fort det går. Och nu ser jag på kartan. Oh, jäklar. Kanske var lite för fort. Hejsan John. Hejsan Robin. Välkomna till streamen. Och Sweden Gamer också. Och så ser jag någonting med röst där uppe. Nej, men dit ska jag vilja hit. Nej, det vill jag inte. Bromsa! Vad är en järnvägsövergång? Eller vi åker och ser var jag hamnar någonstans. Jag kanske hamnar på ett ställe jag inte vet var det är någonstans. Men jag behöver inte resa. Vi kan ju njuta av åkturen faktiskt. The boatness. Kapten Hedlund. Det är faktiskt jag som är kapten på den här båten. Ja, det är helt klart, Flaxen. You know me. Hej Timmy, välkommen till streamen. Välkommen, tre knop. Tre knop. Men alltså det här spelet är fantastiskt vackert. Och som sagt, det är perfekt och nästan perfekt och ibland nästan lite värdelöst att avsluta en kväll med det. För att det är så vackert och det är så lugnt att avsluta det med. Avsluta en kväll med det. Men du behöver hjärnan för att kunna avsluta ordentligt. Så att, ja. Ja, man vet aldrig det är fält. Aldrig! Min dator sprängdes. Och sen kom det en ett litet rymdskepp som var statist i The Martian och plockade upp min dator. Så det blir aldrig Euro Truck igen. Okej, så nu är jag... då är jag med. Här har jag varit ish, skulle jag säga. Men då är jag lite nyfiken på stället där borta. Det kommer ta tid att åka till. Det här var ju faktiskt lite... Det var ju en fast travel-grej. Det här var... Då gör vi så här. Till... Jag tänkte...
Nej, inte där. Har jag varit här bort? Nej, jag vet ju inte. Här finns det ingenstans att stanna här. Är det här bara en väg runt? Okej. Okay. Är det här någonstans att stanna? Jag har ingen aning. Det är lite spännande är det ändå. Men jag åker in i vägen och ser var jag hamnar och så åker vi dit. Och så ökar vi hastigheten, mina damer och herrar. Håll armar och ben innanför mattkanten. Nu flyger vi! Jag streamar ibland på Twitch. Men utan mikrofon. För... ibland så vill jag bara testa ifall någonting fungerar eller streama lite och ge dig möjlighet om du är så att du kanske håller på att laga mat eller sådär och vill ha på någonting i bakgrunden men inte tycker om att ha på spåret i bakgrunden för att det är i långa loppet det är för lite tåg på spåret i ett avsnitt, det är alldeles för mycket liksom bilåkande. Så säg att du vill ha någonting annat i bakgrunden, då streamar jag ibland på Twitch utan mikrofon för att bara... Ja, då kan du ha något spel i bakgrunden. Du vet att det är jag som streamar, men jag säger ingenting. Jag har aldrig mikrofonen ikopplad på Twitch. Däremot så spelar jag ju alltid in... Eller när jag streamar på YouTube har jag alltid mikrofon. Så det är skillnaden. Ja, ah, men titta, här har jag varit. Hej, hej! Var jag på väg nu? Oj! Det här är också en del av mysteriet. Det är massor med människor och varelser tydligen. Kolla de fötterna. Som... Oj, vad fint det är. Som är förstelnade. Gjorda av sten. Titta, där var... Ja, men där har jag varit. Okej. Okay. Bara få lite överblick här. Kommer till öknen. Helt rätt, Fredrik. Nej, Flaxen. Jag såg inte Oscar-galan. Jag såg Leos tal. Där är någonting. Stoppa! Stoppa duvan! Goddammit! Ja, jag kan inte åka tillbaka, eller hur? Nej. Men nej, jag såg inte Oscar-galan. Jag är inte så intresserad. Hej Jessica! Välkommen till streamen! Det var inte igår som jag... sprang på dig i chatten. Vad roligt att du är här. Här nere på stranden har jag inte heller... Okej, okay, då vet... Det här är ju bra att veta. Man kan gå ner på stranden här. Det gillar jag. Då finns det saker att lösa. Det är en korrekt sammanfattning utav Kolsva också. Du har missat några pussel, men... Sen har det inte varit något innehåll överhuvudtaget som vanligt när jag streamar. Oh, I love you guys. Men vad tycker... Hur många är hur många som tittar? Och även om du tittar i efterhand på YouTube sen. Vad tycker du om den här typen av spel? Jag tror att till viss del har med min ålder att göra att jag tycker om den här. Och sen så är mycket också. Jag har tyckt om långsammare spel hela mitt liv. Men just estetiken, ljudet, det är sånt som jag nördar ner mig i. Det är därför jag fortfarande älskar Grim Fandango. Storyn, ja, är fantastisk. Men sen estetiken och designen och sånt, det är sånt som sätter sig hos mig. Och det är därför jag gillar det här spelet. Men vad tycker... Vad tycker du som tittar på det? Och kommentera gärna i efterhand som sagt om du tittar på YouTube senare. Är det här din typ av spel? Om inte, varför? Eller varför är det din typ av spel? Är du som jag som tycker om det här vackra skapandet? Alltså en fantastisk värld med pussel gömda inuti. Där det inte krävs att du har reflexer som är liksom... Järnvägsövergång. Du reagerar på hundradelen utan du kan få uppleva och lösa i din egna takt. Jag tror att det är lite... finns en risk i alla fall att YouTube har skadat oss allihopa när det kommer till attention span.
Ah, titta. Är vi framme alltså? Men... ja, här har jag nog inte varit, nej. Och nej, det var en hel fin kommentar som försvann där som jag inte såg. Jag vet inte vem den som hänger till hälften där. Men... här kan jag inte gå av. Hallå? Jag behöver den trappan. Det var ju lite synd. Okej, nu vet jag att jag ska gå hit och fälla ner den. Samtidigt som det inte alls var synd, för då krävs det att jag åker vidare och jag vet inte om jag har varit där. Så då gör vi det. Nej, inte, jag har långa vägen, korta vägen. Dit åker vi. Där ska jag i alla fall. Hoppas jag får. Nej, vi åker korta vägen. Wow, wow, ja, så behöver vi inte åka. Johan Lang håller med mig. Ser roligt ut, gillar att använda hjärnan. Ser väldigt vackert ut, säger Samuel då. Ja, jag håller med, det är vackert. Men jag kan förstå att det här är inte allas kopp te, absolut. Det är det som är så fantastiskt. Men jag tycker om att den här typen av spel får sin plats också. Pussel är alltid kul att lösa. Ja, men det var nog Elsemeras svar. Det var nog det som jag missade. Men det är bra för hjärnan också. Och grejen är den, jag kan ju känna mig dum i huvudet när jag inte klarar av någonting, absolut. Men sen när jag går därifrån och kommer tillbaka och så löser det, så känner jag mig som en otroligt smart människa. Och det gör ju att jag... du vet att varje gång du löser ett problem du inte har löst förut, så bildar du en... nya förbindelser i hjärncellerna för att de ska komma ihåg den logiska övningen, och det gör att du blir bättre och bättre. Och ju fler gånger du repeterar det mönstret och löser samma typ av problem, desto starkare blir trådarna däremellan. Järnvägsövergång. Och ju bättre blir du på det. Det är klart att Kristoffer frågar om han bara åker båt i det här. Kristoffer har ibland, när vi spelar ihop... Kristoffer är en kollega till mig. Och spelkompis. Han har ungefär samma attention span som en vindruva i nedförsbacke. Jag gillar honom för det, men... båtception. Jaha, sorry Jessica. Jag ska vara mer uppmärksam nu, sa han samtidigt som han skulle kliva av båten, vilket kommer göra allting mycket svårare. Det var väldigt träskigt. Jag tycker om variationen på miljön. Här, det har vi ett pussel. Oj, jag har inte lärt mig vad stjärnsymboler är för någonting, så jag tänker inte ens prova. Nej, det kom... jag kan testa. Nope. Inte så, de blinkar båda röda. Nej, jag behöver lära mig vad stjärnsymboler är för någonting. Eller kanske, det är kanske här jag ska lära mig vad stjärnsymboler är för någonting. Det var ju så jag gick förra gången. Så var det tydligen inte. Så var det. Nej, jag behöver lära mig. Nej, nu är den till sån där som jag inte har hunnit med. Herregud. Det är lite för litet det här kommentatorsfältet. Jag skulle önska att ta bort den här Tetris-biten som är min profilbild på PlayStation. Den har liksom inget syfte där. Det låter som att någon andas. All right, okej. Okay. Så man kommer inte härifrån annat än med båten, eller? Det verkar inte så. Okej, okay, då vet jag att jag behöver lära mig... jag behöver lära mig vad stjärnsymbolerna är. Så då åker vi en båtplats till. Vad jobbigt det vore om någon faktiskt snodde båten. Vad är nästa hållplats? Men då är vi nästan hemma igen. Vi åker in i vägen och ser om vi kan luska ut någonting. Så åker vi dit.
åker vi fort också. Alla tycker om att åka fort. Tack så mycket Nathan the Player. Yes Arvid, det är jag. Verkligen. Oj, ska vi åka in här? Får jag fråga, vad tror ni att YouTube streamar i? Är det 30 bilder i sekunden? För det är inte 60, eller hur? Oj. Hurtworld, nej det vet jag inte. Järnvägsövergång, kanske. Jag undrar vad den där plingandet är för någonting. Nej, det här är killen som gjorde Braid. Titta, här har vi en sån här staty som, eller någon som har blivit förstenad som vi fortfarande inte vet vad det är som har hänt liksom. Här har jag varit. Det kanske hjälper att komma från det här. Jonathan Snow, tack så mycket. Nej men tjena, LGR FPS. Välkommen till streamen. Där har vi en sån där, titta. Jag hoppas jag får svar på vad det är som har hänt här i slutändan. För det är lite... Det verkar som att någonting har trillat i alla fall. Oj, det var en, ja, det var den där stora statyn. Där uppe har jag varit. Kunde inte hitta någonting som var av användning än i alla fall. Vad är det här då? Oh, titta! Ska vi se om vi kan lösa det här då. Nej men de är ju på snedden. Hur ska det gå ihop? Vred den sig när jag vred på kameran? Det gör den. Det här gör den väl inte annars? Ja, jag vet. Det är ett otroligt slöseri med målarfärg. Den kanske inte talar sanning hela den här. Jag tror inte jag kommer lösa den här idag. Det. Ja, det kanske är något... Vänta nu. Hej. Ser du att de här symboliserar ju faktiskt de här plattformarna? Här har du ju tre styckna gula. Och här har du en i mitten. Då är frågan... Kanske har någonting med det att göra. Vi gör så här. Vi testar. Nej, vi testar så här till och med. God damn it. Det gick inte. Det är sant. Men hur ska jag kunna... Den där kan jag göra sådär med. Men den här kommer jag aldrig kunna stänga helt. Eftersom då krockar jag ju med mig själv sådär. Det kommer ju aldrig gå. Om jag inte gör så. Och sådär. För 17. Den är stängd. Kanske bara måste göra en större... Så där. Och sen så där.
Nej, den här, eftersom det här är en ruta så känns det som att den behöver ju vara helt inringad. Men hur fasen gör jag det? Nu får ni jättegärna. José vet jag ju hur mycket svar som helst. Det här känns inte rätt liksom. Alls. Och du ser, när jag gör så här så blinkar bara den i mitten. Det betyder att de andra två är avklarade, men den i mitten är den som inte är avklarad. Ja, det är rätt, Fredrik. Är det någon som har något smart tips? För att min hjärna är inte smart. Obviously. Sen kan det vara jag behöver göra. Hur får jag den där inramad liksom? Kan jag göra så här kanske? Jag tror inte det blir rätt alltså. Nej. Nej, walk away, Hedlund. Och här har vi en panel som inte ens är närheten utav igång. Ska vi se om jag kan avsluta med att jag visade det på slutet jag sitter. Det kan jag inte. Jag kommer inte komma härifrån. God damn it. Där uppe finns det ett pussel nämligen. Om jag inte dyker! Det kunde jag inte. Jag får åka tillbaka. Jo, men titta, här finns ju en väg. Hurra! Alla blir glada. Kanske inte kommer någonstans överhuvudtaget. Men, vad roligt, Jessica. Hoppas du tyckte om det. Att det var kul. Jag kan inte lösa det från det här hållet heller. Oavsett om du tittar på svenska eller engelska. Jag gissar att du tittar på engelska. Men den är... Nej, jag kommer ingenstans här. Det blev en liten tur av The Witness i alla fall. Jag har streamat en timme ungefär, så då tänker jag avsluta. Jag kommer nog kanske göra en liten paus och kanske streama någonting mer. Jag vet inte riktigt ännu, men jag tror att det kan bli det. Det kanske blir lite lastbil. Tillbaka till pusslet där du var, vi säger Johan Hedlund. Det här öppnar ju upp möjligheter. Johan, nu löser vi det här. Lös det här till mig. För jag kan ju inte hoppa på den här bron. Vad vill du att jag gör? För jag ser att den här vita är ju lyser, vilket gör att jag åker hitåt. Ja, vad roligt, Jessica. Hjälp mig. José, Jessica. Hyllan. Det är ditt nya smeknamn. Hejsan, William. Välkommen till streamen. Nu löser vi det här innan jag stänger ner. Jag bad hela chatten skrika efter That Ingmar vid ett tillfälle, men det blev aldrig så. Jag tänkte, nej, om vi löser det här, om jag lyckas lösa det här tack vare Johan eller José eller Jessica, då lovar jag, då går jag och streamar lite lastbil. Jaha, så jag var naturligtvis inte unik, hon kallade hyllan. Jag får komma på något bättre, Johan. Jävle hyllan. Rista 3x1, sen tar du och gör en 3x3 och 3x1. What? Men för... Du, jag kom på en sak. Du ser, den här sidan är ju faktiskt vriden hitåt.
Vilket gör att det kanske betyder att den här klossen egentligen är vriden hitåt. Och den här är... Förstår du vad? Jag ska visa vad jag menar. Den är ju vriden så här. Och eftersom det är en extra så, så blir det så där och sen så där. Fast då blev det ju precis så som den var. Så om vi vänder på det, då blir det alltså så här. Nej, men vänta. Nej. Nej. Så. God damn it. Vi måste gå åt andra hållet. Så här. Så. Och så här. Då borde de vrida sig rätt. Är du med? Se om man tänker lite. Men det krävs ganska mycket, menar jag. Ah, det här spelet alltså. Och du förstår vad jag menar. Jag känner mig dum i huvudet när jag står och bara säger, jag förstår inte. Så efter ett tag, ju mer jag tittar på det, så bara, men vänta. Titta på omgivningen, vänta. Joseade rätt hela vägen, hyllan också. Ay, shit vad nice. Bra sätt att avsluta det här på. För det verkligen demonstrerar vad jag tycker om med The Witness. Det är fantastiskt. Och bara för att jag blir så glad, så lovar jag, när jag har lyckats gå över här till andra sidan, då ska jag pausa, avsluta, och så blir det lite... Jag tror till och med att That Ingmar blev lite imponerad. Så tar vi lite American Truck Simulator, eller vad säger du? Hej San Adrian, välkommen till streamen. Du kommer precis när jag ska lägga ner, men jag hoppas du koppar in sen när jag kör lite Truck Sim. Tjoho! I'm free! Jag kom in i Kjellbergs färgspel. Det var det enda jag lyckades åstadkomma med det här. Hörru, oavsett om du kollade live eller om du kollade i efterhand, tack så hemskt mycket för att du gjorde det. Tyckte du att det var okej? Okay? Lite god underhållning? Så tryck gärna på tummen upp. Tyckte du inte att det var bra underhållning, tryck på tummen ner. Det är så det fungerar på YouTube. Kollar du i efterhand, kommentera gärna med dina tankar kring The Witness om du vill att jag spelar mer. Och prenumerera om du tycker att det finns någonting som är det minsta intressant utav det jag håller på med. Men hur som helst, oavsett vad du väljer att göra, så ta hand om dig, sprid nätkärlek, och så om du är live så ses vi i Eurotruck eller American Truck Simulator om en liten stund. Annars får du ha en fortsatt jättebra dag och ta hand om dig. Och så avslutar vi på samma sätt som alltid, eller hur? Chang.